Nej men god morgon! Välkomna till en ny video! God morgon! Igen. Ja, vi är... Levande! Levande! Uppvilade, vad heter det? Är vi verkligen uppvilade? Vi ska vara. Säger man uppvilad? Jag tror det. Ja, men, det låter konstigt nu när jag sa det. Uppvilade. Ja, jag tror man säger så. Ja. Ja, ja. Nu är det i alla fall Sveriges nationaldag. Ja, grattis! Grattis Sverige! We love you! På ren svenska. Ja, just det. Nej, men nu är vi vid ett ödehus igen. Ja, den näst sista för den här roadtrippen. Ja, shit. Och det här är magiskt. Kolla. Det här ska vara helt välbevarat. Orört, har jag hört. Har du hört? Och det ser ut som så. Plastblommor i fönstren, gardiner. Hoppas bara vi kommer in. Vi får väl se. Ja. Nu drar vi. Jaha, nu har vi kommit in. Det var öppet. Det var öppet. Kolla kläder vi har. Kolla filmjölkspaket. Så jäkla. Oj. Oj. Kolla fin. Vilken fin. Den var en veckoklocka. Ja, den var väldigt fin. Vad är det här? Det är ju filter. Ja, det är det. Cigarettfilter här. Ja, men gud, kolla skorna. Hallå. Va? Jävlar vad stora. Ja. Fan, är jättesmå där. Ja, men jag tänker så typ. Alltså, kolla mina fötter här. Här är mina fötter. Ja. Åh, herregud. Alltså, det var det största jag sett. Ja, helt sjukt. Det var radio. Det var inte så väl bevarat som jag trodde att det skulle vara. Faktiskt. Jag Ja, vad tycker ni om det här stället än så länge så, nja, inte wow, tycker inte jag. Nej. Faktiskt, jag hade andra förhoppningar. Faktiskt. Faktiskt, men faktiskt, vi kan gå faktiskt. Upp och kika lite. Fan, den har lite koll med lamporna som hänger här. Du och dina lampor, och ett renhorn. Mm, kolla den där då. Mm. Den bilden känner jag igen. Alltså. Ja. Är det här en tapet du känner att du skulle ha hemma? Nej, den här gillar jag inte. Nej, det var ju märkligt. Titta där. Fint. Var det motljus? Ja. Gammalt foto på ett par. Jäklar vad stort det var. Väldigt många rum. Vad har hänt med lampskärmen här? Kan man ju undra. Ja, det kan man faktiskt. Ja, trasat sönder lite. Tänk om jätten kommer nu som bor här. Och bara äter upp oss. Oj, här var ju lite coolt. Synd att man ser din bil. Får ta en låg bild. Jättefint. Ser du vad glamoröst jag sitter nu? Hur kan jag sitta så här? Här har du en gammal rökapparat också. Lite lagom. Kostade alltså 8,30. Hittar vi någon tidning här? 1990.
inte jättelänge sedan ändå. Nej, den här är gamla familjefoton. Ja, det gjorde jag också. Oh, det var väldigt kul. Det speglas där. Ja, det är väldigt mycket bara som är utslängt liksom. Det är synd. Fy, han droppar någonting från taket. Här står också en tv, fast den är modell. Det är rakhuvud. Är det? Jag tror det. Ja. Det var märkligt. Märkligt? Det var märklig rakhuvud. Nej. Nej. Här har du en till tv. Två till. Alltså det är någon som har samlat på tv-apparater. Det står en här. En här. Och så står det två stycken inne i det lilla rummet. Oj. Men den där är ganska kanten. De är fina alltså. Och här hänger en massa kläder. Oh, sorry, Barry. Så. Nej, men nu var det lite bättre. Ja, men här det var det lite bättre. Av våningen gillade jag. Hej! Bränning. Ja. Uh-huh. Det är de samma. De söp så jäkla mycket för. Men samma sort också. Så säger de att det var bättre förr. Men kanske det är därför det var bättre förr. Ja, det kan ju. För alla gick runt och var fulla hela tiden. Det här var lite coolt. Ja, det var det faktiskt. Man har väl sett bättre dagar, men ändå. Oj, taket håller på att... Det är bara pappen. Det är lugnt. Ingen fara. Vad har du bakom dig? En sängram här? En jätte. Va? Det luktar väldigt mycket gammalt här. Alltså det luktade mycket här. Känner du? Mm. Åh, herregud. Alla kläder är kvar och allting. Så här, massa kläder kvar och så här. Väldigt mycket kläder. Ja. Mm. Tragiskt egentligen. Nu har vi en till liten garderob. Här uppe var det väldigt stort, men allting går ju i fil. Mm. Ännu mer brännvin. Ja, men vad tycker ni om det här stället? Kommentera gärna. Jag tyckte det var bättre när vi kom upp på våningen i alla fall. Du kan få leva för evigt i paradiset på jorden. Oj, oj, oj. Ja, gärna. Vem säger ni? Vad är det här för bok? Är det något kristet här? Den här boken såg ju ny ut. Eller ny, men... Utgivaren av den här boken hoppas att du kommer att tillhöra dem om vilka Bibeln säger de rättfärdiga själva ska besitta jorden och de ska för evigt bo på den. Brooklyn, New York. Ja, det här. Det här är något sektigt alltså. Usch. Sektigt. Sektigt. Ja, inte sexigt utan sektigt. Mm. Lätt och lagom. Är du lätt och lagom, Matti? Ja. Alltså. Jag börjar bli för fet. Matti har pratat hela helgen om hur tjock han har blivit, förstår ni. Kan ni kommentera? Jag har fått en mage. En gubbmage. En gubbmage. Mm. Det gillar jag inte. Nej, men sen är det ju också så att du är inte 30 längre. Heller inte 20. Heller inte 18. 20. Nej, exakt.
Livet händer. Mår man bra så äter man något gött och har det bra. Det är inte bara hänga upp sig på. Är det sambo och kärleken? Ja, nu försöker han skylla på mig fast vi inte ens bor ihop. Det känns rimligt. Det var ett fint bord också. Nej, vad... Du tar lite bilder mer antar jag. Ja, vi går men ut och kör en sammanfattning sen. Ja. Jag ska filma lite och sen så känner jag mig ganska klar här. Jag vet inte. Ja, jag har inte hittat så mycket som är från... Det verkar vara 1990. Ja. Det mesta. Aj, du har en geting som... Den är här nere. Jaha. Da-da-da-da-da. Nej, men man ska inte döda djur. Åh, oh, getingskador. Ja, ja. Nej, jag ber mig neråt igen i alla fall. Vi ses på utsidan då. Ja, men det gör vi. Jag ska filma klart och sen så drar jag ner. Ja. Och då ses vi där. Ja, då var vi klara då. Har jag filmat lite, fotat. Ah, känns som det kryper överallt på mig. Usch. Jag hoppas ni gillar det här huset i alla fall. Jag tyckte det var helt okej. Lite nja. Övervåningen var bra. Mm. Men jag var... väntade mig mer faktiskt från det här stället. Mm. Men. Det var ju... ett ödehus. Ja, väldigt och... fint och utvändigt. Tycker jag. Ja, nej. Jag gillar huset ganska på något sätt. Ja. Men det verkar som att 1990 sen har det stått still. Ja. För du hittade någonting att han har åkt på sjukhus 1990 ja. Också. Så kanske det var då någon gång. Han kanske det är ju ändå. Jätten. Jätten, ja. Vi hittade ett par stövlar inne som alltså, var gigantiska. Alltså det måste vara storlek 50 typ. Ja, det var det. Skulle kolla. Nej, det vill jag inte. Usch. Nej, jag fick i båda mina fötter i en stövel. Ja. Nej, men nu åker vi vidare mot nästa ställe. Sista stället. Det kallas för... Jesushuset. The Jesus House. Men varför är du så internationell idag? Jag vet inte. För att vi... You've got feeling. Det är en nationaldag. Ja, national, inte international. Sen pratade vi med en massa danskar i år. Vi pratade engelska med hon servitrisen. Matti fick feeling. Ja. Det var som när jag var i Tyskland för några helger sedan. Mm-hmm. Jag pratade tyska med kompisar sedan när jag kom till jobbet. Hallå. Eller engelska menar jag. Ja, inte tyska, då hade det varit konstigt. Tyska kan jag. Ja, nej men ni som tycker om det här, fortsätt kolla för nästa hus blir bra. Jag lovar. Hej då! Den är var morgon.